Skattefinansierad vård och skola ska drivas i offentlig regi. En stor del av välfärden utförs av privata företag inom omsorgen, vården och skolan. Argument för att driva i offentlig regi. Skattepengar ska inte gå till privata välfärdsföretag och deras ägare. Vård och skola ska styras demokratiskt, vara jämlik och fördelas efter behov. Och dessutom, kommunerna, ja, de får ju svårare att få insyn och kontroll när det hela bedrivs privat. Argument emot att driva i offentlig regi. Konkurrens i offentlig sektor ger valfrihet, bättre service och lägre kostnader. Mångfalden gör att nya metoder utvecklas och det gäller allt från undervisning till drift. Och dessutom så är det viktiga inte vem som utför vård och omsorg utan att det fungerar bra.